så. Ska bara egentligen checka in med båten så ska jag rulla ut här. Sjukt här eftermiddag. Jag måste bara säga, efter gårdagens cykling när jag var så jävla sliten, jag har tagit en vila, för jag kände det där var... Jag ville känna lite hur kroppen reagerar när jag pressar mig så hårt. För det var länge sedan jag gjorde. Så skönt med en vila och sagt, ska upp med båten upp till syrran och Åkersberga. Hänga med familjen lite där. Så har suttit hemma, krigar framför datorn och nu är faktiskt en tidig hyfsad eftermiddag, ska jag rulla upp dit. Perfekt att ta båten istället för att sätta sig i bilen. Första planen var att cykla upp dit. Hade varit ett perfekt träningspass, men det får bli en annan dag. Så nu ska jag bara rulla ut här. Aira ligger här bakom. Ligger sjukt fint i vattnet. Har ni inte ätit den någon gång skulle tipsa att göra det. Jag hade en sjukt härlig middag där. Det var med Louisas familj. Så värt ett besök faktiskt. Det är Tommy Myllymäkes restaurang. Så ja, gå dit. Sjukt snygg design på den i vilket fall. Och maten också är perfekt. Det känns fan inte har blivit mycket. Väder har varit dåligt, sen har man gjort annat. Men just när det är mulet och grått, det är inte så kul. Och så här kallt som det varit. Så skönt nu, passa på att istället för att ta bilen upp till Åkersberga så tar man båten. Det är bara upp mot Vaxholm genom Stegesund och så är man där. Så perfekt. I Stockholm, ni måste ju testa en Outlaws. Fan, ni ser en på butik, måste ni testa. Det händer lite spännande saker. Jag har hjälpt till att jobba lite på slutet med det och kommer göra lite mer framåt också. Det är skitkul. Men det händer grejer, så håll ögonen öppna och framförallt testa. Jag gillar ju hallon. Kanske choklad bäst, så tips. Det är väldigt mysigt här när man åker igenom Stegesund. Allt ligger så nära vattnet. John, du måste svara. En ut så skulle jag ju säga här i Stegesund, men det blev avbrutet när jag ringde i telefonen. Så jävla mysigt, det finns så mycket härliga hus precis vid vattnet. Jäkligt gemytlig, härlig kanal och många mysiga ställen som sagt. Så ja, cruisar hemåt i kvällssolen här. Jag hade schemalagt en film som ska lägga upp. Så jag gick in och kollade så insåg att jag gjort fel, att det var imorgon. Så jag blev tvungen att bara logga in och lägga upp. Det är skönt. Nu är den uppe i alla fall. Så satte jag en touch på propellern här bak, så den höll på att krascha i vattnet, lite klantigt. Men det började flyga bra, men sen helt plötsligt så bara tappade den farten, jag vet inte, det var någonting skumt. Så jag blev tvungen att ta ner den. Så det blir inget mer. Allt detta för att jag bara skulle skynda mig och stressa upp med den innan jag kommer hem. Det är då sånt här händer.
Skön med kvällssolen som är på väg ner där. Inne, men det här var en skön kvällstur. Tänkte, kan vi inte ha sett Agape-båten? Det här är 950 som är 9,5 meter lång. Så den är faktiskt en jäkligt fin båt. Även 800, men den här då har en förpik som ser ut så här. Här framme så har man jäkligt bra två personer. Och då har jag även en till här. Ja, två, där man som en eller två små. Och toa liten. Så jäkligt härlig. Alltså den här zoomar jag över lätt på. Och ute här i kör. Det här är förarsätet. Och här bak är ju en solbädd. Eller säte. Men den här kan man ju skjuta både framåt och bakåt. Så åt vilket håll. Eller så har man den i mitten här där den låser. Men här är det mysigt att ligga och sola. Och på den här sitter en 350 singelmotor. Sen har du ju, har även kört den med en 425, men även dubbla 300. Den här går ju över 40 knop. Den här går enkel räcke, även fast det är kul med en dubbel. Så sjukt fina båtar. Så enkel kapellösning. Nu börjar sidorna, nu ska jag dra på solbädden. Annars kan du täcka hela. Så jäkligt fin båt faktiskt. Inne rullar. Här är en ny båt in. En Finnmaster faktiskt, T8. Jag har lite dålig koll på den här. Men faktiskt hade varit jävligt kul att få testa. Kolla, nu håller jag på att sjunka. Den ser fasen riktigt fin ut. Med sätena och hela förarhytten. Den har ett litet pantry. Och ganska fina sovplatser med bra fönster. Så den här har varit kul att dra ut med en dag och sova över. Jag tror den är riktigt mysig. Blir tvungen att gå kolla på Axelbar 37, det är riktigt fet båt alltså. Riktigt cool. Jag var faktiskt nära att köpa en Axelbar 28 innan jag gick med Agape-klubb, så jag bara testkörde den. Och var riktigt nära att köpa, men en dålig försäljare gjorde att inte sluta upp där. Och istället så började jag kolla på en Agape 800 och sen hamnade jag med Agape-klubb. Så lite rolig. Det var nära. Men i alla fall, jag skulle kunna visa er, alltså jag har pratat om Agape-klubb men inte visa så mycket mer. Jag skulle faktiskt kunna lägga in exempel hur det funkar och hur man bokar båten nu. Jag lovade visa hur Agape-klubb och själva bokningssystemet fungerar. Och som sagt, Agape-klubb är ju som en båtpool. Alltså man är medlem i en klubb och får tillgång till båtar man lånar. Och beroende på medlemskap, nivå man har, så är det lite olika typer av båtar. Och även antal bokningsdagar man kan rulla runt på. Så egentligen inte så komplicerat. Men lättare för att visa appen bara. Nu är jag inne på Palma här. Så får man gå in på, här ser man alla hamnar. Det är Stockholm, Göteborg, Mallorca, Helsinki, Kreta, UK, Marbella. För att köra Stockholm då, så har vi Biskopsudden, Apply. Här ser ni som sagt 18-19 har jag faktiskt lagt in en bokning på två dagar. Och i mitt medlemskap har jag möjlighet att ha tre bokningar inne. Så det vi ska kunna göra nu är att visa så här, ja men nästa tisdag är jag sugen på att boka en båt. Då ser ni här, jag har valt alla båttyper. Jag kan välja, vi har alla båttyper, det är kanske bäst så, som jag har tillgång till. Så kör vi tisdagen då. Och då ser du som sagt, kan man gå in och välja 950-800, 950 Twin. Så egentligen det jag gör här är bara att då, ja men den här hade varit jävligt kul. Du har vattenskoter där, ett boka, du går in. Och här kan man då välja tidpunkt. Det ligger från 10 till 10, ett dygn. Men kan även gå in och ändra att morgonen, jag vill ju dra upp eftermiddag, så 15, done. Och även det räcker att ta den till kvällen. Så typ vi kommer in vid 23 för det är fin solnedgång. Där, och så bokar jag på den där. Nu kommer du tvungen att boka av den där, men för den här kan jag inte använda. Så egentligen, ifall vi går in på Book a Boat, så ser ni, då har jag mina två bokningar liggande här.
Och det man kan göra nu när jag har maxat mitt antal dagar, som sagt, det är fint väder ute idag, då kan jag även gå in på lite så här sista minuten tider, för det kan man använda utöver sina bokningsdagar. Så det är, ja men nu är vi klockan är 13.40, ja men jag hinner ner till 3, då kan jag gå in och kolla lite vilka båtar som är lediga vid 3. Nu var det inte så mycket i en fin kväll, men det finns fortfarande en jetski eller en Saxador, så kan jag gå in och boka på den. Och som sagt, ska jag ner till Palma här snart, så då är Kalanova, det är 9.50. Och vi kommer ner här, så kanske 29 ska man gå in och kolla. Boom, boom, boom. Och sen finns det ju möjlighet att sitta och kolla på lite båtarna, vad det finns här i Palma. Då. Och egentligen med Gobklubb, jag blev medlem för jag var nära att köpa en av deras båtar. Sen insåg jag när jag reser mycket att det var svårt att handla en båt, så hamnade jag och blev medlem i klubben. Och sen gillade jag konceptet så pass mycket, så fick jag chansen att investera i bolaget. Och köpte in mig en liten del och har därefter varit aktiv medlem och ambassadör, men också investerare i. Så det är väldigt spännande. Och jag gillar konceptet som fasen, och för mig som har rest mycket och allt runt omkring som är meck med båt, så har det passat mig så jäkla bra. Men en av de coolaste grejerna med Agoplug tycker jag just att det finns på flera ställen. Jag har ju använt båt här i Stockholm väldigt flitigt. Jag har varit nere i Göteborg på västkusten. Och som sagt även Mallis, Palma. Så det är sjukt coolt. Det hade man ju aldrig gjort för att man haft en egen båt. Så det är verkligen ett unikt koncept. Men nog om det, nu är det dags att dra sig hemåt. Så det är väl Vanadisbadet imorgon bitti nästa. Ni såg, klockan var inte så mycket, men jag fick inbjudan från Daniel att de cyklade tydligen igår här från 5.15 från Odenplan genom stan bara. Mest för att bara njuta av det häftiga morgonen. Helt tomma gator, sol. Så han skickade några bilder och sa så de måste hänga på. Och så idag sa jag, japp. Så ska jag möta upp dem här, ska vi cruisa genom stan i morgonljuset. Häftigt ändå att se. Start på dagen här alltså. Blev tvungen att stanna på Pascal och dra en frulle. Ja men ändå mysig runda. Lite väl tidigt kanske. Men häftigt att kunna ligga och cruisa genom hela stan sådär. Och ja men relativt folktomt och inga bilar som man kan ligga i körbanan och köra. Så kul att man blev inbjuden att hänga på det där. Sen var ju Daniel så här, vi kör imorgon igen. Kanske lite tidigt. Men kul att uppleva det så. För vi, när vi kom på Söder, det var några gator inte jag har kört på tidigare. Så man borde göra det här och verkligen köra igenom alla gator. Men ja, bra start på dagen. Kommer behöva ta en powernap senare. Men, och för mig, att stanna på Bacall och ta en frulle så efter. Jag tycker det är så... Det är en sån här riktigt lyxig känsla tycker jag, när man har ju varit ute och varit aktiv och sen bara få lyxa en vardag med en kaffe och frulle ute. Så skönt sätt och perfekt, så nu är det bara att köra vidare den här dagen.